tag. Det hjälper inte, du förstår det va? Ingen kommentar. Jag har suttit här i 19 timmar nu. Ingen kommentar. Det här är skrattretande. Eller det vore skrattretande om det inte var så löjligt. Du tror inte att jag har bättre saker för mig? Ja? Jag skulle ha stått med en öl i handen nu och vänt på en steg. Det är vidrigt att Sanna i Bromma döda djur. Istället sitter jag här med dig. Vad fan sa du? Ja? Du vegetarian. Inte det lite riktigt vi tycker du? Jag fann dig med vapnet i hand ståendes över mordoffret. Du har krutstänk på handen. Hon har rester av ditt DNA under naglarna. Din flickvän? Det är inte min flickvän. Det är inte vad grannarna säger. De har hört er bråka. Sigrid en trappa ner. Nonstop i dagar. Hon... är... var min syster. Och hon... tog livet av sig. Igår. Jag försökte att... stoppa henne. Thank you.